En halv kopp mörk sojasås. Och så behöver en burk surkål. Surkål? Är du säker? Så står det i receptet. Jag har aldrig hört om surkål och revbensspjäll förut. Det är för att det här är ett tyskt recept. Tysk-asiatiska revbensspjäll. Mormor kom för spader. Låt inte pappa höra dig. Han sliter veckor med det här. Finns det några käk? Jag är utsvulten. Åh, bra. Josh! Jag är redan sen, jag måste gå. Hej Josh! Hej Emma. Emma! Vart ska du? Jag ska bli klar med en massa mixar. Jag ska vara DJ på David Kleins releasefest. David Klein? Jag älskar hans musik. Skivan släpps online ikväll. Alla kommer vara där. Och jag med. Du Emma, kom du också? Gärna. Va? Men jag är på andra sidan jordklotet. Ja, du kanske ska säga till lite tidigare nästa gång. Det ska jag. Då måste du komma. Jag måste gå. Hej då Emma. Hej då Josh. Där lurar du mig. Jag trodde faktiskt att du skulle komma. Det kanske jag gör. Tänk inte ens tanken. Du måste medge att din bror är söt. Hej Emma. Men vad har det med saken att göra? Hej Aki. Han gillar mig och jag honom. Det är väl klart att jag vill träffa honom. Hej Alice, vad gör du då? Åh, inget. Jag bara väntar på att vännen ska se mig. Alice, säg till henne. Du hörde Aki. Nu har jag sagt till dig. Sagt vadå? Om man gillar en kille och en kille gillar dig, då är det bara naturligt att man vill träffas. Hon har rätt. Om inte killen är min bror och han tror att du bor på andra sidan jordklotet. Hon har också rätt. Hallå? Niklas? Där kan man snacka om söt. När? Visst. Varför det? Jag ska fråga. Okej, okay, hej då. Fråga vad då? Det är en dansfest idag och vi är bjudna. Du skämtar. Jackie, men Michelle då? Vi har repetition. Du hörde ju, det är dansfest. Så det blir som träning, typ. Jag tror inte det här handlar om dans. Jag tror att det handlar om att du vill träffa Nicolas. Det handlar om dans och att träffa Nicolas. Det är väl inte fel? Du vet vad Michelle tycker om att vi skippar en klass. Vem har sagt något om att skippa en klass? Jag flyttar bara fram några timmar. Jag snackar med Michelle. Det kommer gå bra. Nej. Men, Michelle? Jag tänker inte ödsla tid på att träna er om ni inte ger 100%. Men det kommer vi. Det är bara det att vi har en vän från Tyskland som vi inte får träffa så ofta och... Är det honom ni ska träffa? Vi avbokar ju inte lektioner eller så. Det tar bara några timmar. Ni är verkligen jobbiga ibland. Är det ett ja? Nu har ni tur. Jag har en annan grupp som ni kan byta med. Åh, är det sant? Tack, Michelle. Det är så... Men... Det är 4 timmar senare, så det betyder att det är sista lektionen på dagen, vilket betyder... Jag vet, då får vi städa upp. Det blir perfekt. Tack, Michelle. Tack. Vi kommer i tid, jag lovar. Blir ni sena får ni hitta en annan danslärare. Det är lugnt, det gick. Du är otrolig, Jackie. Jag sticker hem och byter om. Ska vi träffas hemma hos mig om en timme? En timme? Men jag måste skynda mig. Jag ska städa stallet. Då får du skynda dig. Nikola sa att vi måste komma i tid, annars släpper de inte in oss. Okej, jag skyndar, jag skyndar. Vi ses i Hamburg. Okej, vad tycker du? Passar den till kjolen? Ja, den passar till kjolen. Men tror du Nikola kommer gilla den? Han kommer att älska den. Se den. Om du kan bestämma dig någon gång. Okej. Jag har bestämt mig. Bra! Har du hört något från Ali? Hon borde vara här när som helst. Så hur går det? Bra, nästan klar. Okej, pappa, måste gå. Vi ses. Ja, vänta. Vad är det? Ponyklubbhästarna har kommit. Pappa. Ledsen älskling. Mamma är ute, dagen är borta och jag ska inte till stan. Någon måste göra det. Antar att det blir jag. Det tar bara 20 minuter. Sen är du fri. Jag kommer bli så sen. Men var är hon någonstans? Jag försöker ringa henne igen. Förlåt att jag är sen. Jag skulle bara sätta det där stået. Hon lät mig inte ta av sadeln. Berätta på vägen, vi är redan sena. Snygga kläder. Ali, var är dina kläder? Jag fick hålla på med hästarna. Jag hade inte tid att byta om. Du kommer verkligen att synas, helt klart. Tror jag kan få låna något av dig? Hinner inte, Nikolas väntar på oss. Men oroa dig inte, ingen kommer märka något.
Hej på er. Hej Jackie. Hej Nicholas. Jag blev orolig att ni inte skulle komma. Förlåt, det var mitt fel. Du Alice, snygga kläder. Lustigt, det är vad alla verkar säga. Så ut med det, vad är det för speciellt med den här festen? Ni får se. Vad roligt att du kunde komma. Det ska bli lite kul att få lite tid att umgås utan att du behöver jäkta iväg som vanligt. Vart tar du vägen förresten? Åh, bara hem. Jag skulle vilja se vart du bor någon gång. Var ligger det egentligen? Det är österut. Okej, är det långt? Ganska långt. Väldigt långt faktiskt. För mig. Jag sa ju det. Det är en speciell fest. Hur speciell då? För mig så ska jag visa er. Namn? Niklas Holt och tre vänner. Okej. Okay. Välkomna till David Kleins releasefest. Skriv under här. David Klein? Den riktiga David Klein? Ja, det är en releasefest för hans nya CD. Niklas, det är helt otroligt. Jag hoppas att du skulle se det. Okej, ha så kul. Wow, kolla in. Det här är bara så coolt. Vilket du att du har på dig fina kläder. Kom in mig senare. Varför alla kameror? Det är min andra överraskning. Vad menar du? Okej, lyssna nu allihopa. David kommer hit om ungefär 5 minuter. Okej? David, menar han Klein? Den otroliga. Menar du att David kommer hit på riktigt? Lägg av! Väck mig inte om det här är en dröm. Kan alla dansare komma hit och inta sina positioner? Alla dansare, kom till mig! Kom hit! Vad menar han? Dansare? Det var så jag fick med er på listan. David kommer köra sin nya singel och de kommer filma publiken dansa. Det är vi. Va? Wow! Det kommer användas i hans nya klipp. Det är som de släpper ikväll. Menar du att vi kommer vara med i David Kleins musikvideo? Ja, de vill ha en publik som verkligen kan dansa. Så jag berättar hur duktiga ni är. Titta på mig, jag kan inte vara med i David Kleins video. Ser ut så här. Ali. Tack. Ali, så illa är det inte. Ingen kommer bry sig om hur du ser ut. Men jag gör det. Titta, jag ser ut som en lantistjej. Vissa gillar lantistjejer. Åh, tack Jackie, nu känns det mycket bättre. Nej, jag menar, du ser... Emma, hur ser den ut?